Ett frimärke kostar 9 kronor. Teckna ett uttryck för hur mycket du får tillbaka om du köper X frimärken och betalar med en hundralapp. Så du ska tänka att du har frimärke här. Kostnaden på den är 9 kronor. Multiplicera med hur mycket du ska, eller hur många du ska köpa. Så 9 gånger X kronor. Nu ska du köpa, men du har betalat 100 lapp då. Subtrahera med 9x kronor. Till exempel, du köpte 5 stycken. Så du har 9 multiplicerat med 5. Så har du 45 kronor för frimärken då. Så har du 100 subtraherat med 45 kronor. Det menade du.